det är att man ser så kallade börsrobotar som har rätt mycket skriv om i tidningarna. Vad det handlar om är enkelt att man tar en datamaskin och så sätter man den bredvid börsen. Och sen börjar den dagen på noll och sen handlar den fram och tillbaka. Och vad den då ofta gör är att den letar efter prisskillnader. Så om en Ericsson-aktie kostar 64 kronor på Stockholmsbörsen, så hörde ni han berätta förut om något som heter Chi-X eller något sånt, så kanske den kostar 64 kronor och 5 öre på Chi-X. Och vad den då gör är att den blixtsnabbt köper fram och tillbaka här för att kunna tjäna på det. Det som ekonomerna kallar arbitrage. Det vill säga att man smodar ut alla kurvor så att det blir samma pris överallt. Ett annat exempel är när det går väldigt fort, så har vi då Ericsson-aktien då, som är ganska tung i många index. Och har man då en index så vet jag att då kan man koppla en så kallad ETF, det vill säga en börshandlad fond. Och den räknas då upp utifrån indexet går. Så om Ericsson sticker, vad händer då? Då ska det här indexet räknas upp. Och om man då långsam dator så räknar upp indexet, så kan man ju köpa det här indexet innan genom att följa med detta. Så det är typiskt sådana här saker, och det medför att du får då, när man tittar på det, så tar de en ganska stor del av handeln. Det är då många som säger att de här börsdatorerna de skapar då problem. Och då, vi har då följt den här undersökningen, tittat rätt mycket vad är det som händer. Och när vi tittar på forskningen så visar forskningen att de här börsrobotarna de bidrar till vad vi kallar likviditet. Det vill säga att de lägger ut order, både köp och säljordrar, men sen när dagen är slut så slutar de på noll. Det är ungefär det jobb som de flesta banker och mäklarhus gjorde förr i tiden. Då säger de, men titta, det är så skakigt. Volatilt är det uttryck man använder. Det är hög volatilitet, det går upp och ner. Jaha, och då gjorde vi så att vi tittar på de senaste 25 åren. De senaste 25 åren har vi haft 99 dagar då börsen har rört sig antingen upp eller ner mer än 4%. Och det visade sig att de flesta av dem skedde under 80-talet. Ni kommer alla ihåg det, alla, men det är det uppenbarligen inte. Kommer inte ihåg, men det var så att vi hade Black Monday, vi hade allt vad de hette, det hoppade upp och ner. Och under den kris som var för ett år sedan eller två år sedan så hade vi också mycket mer rörelse. Så det är inte så att vi har onormalt mycket rörelse. Då hävdar vän av ordning, ja men vi har väldigt mycket rörelse under dagen. Ja, det har mycket rörelse, det kan gå upp 2% på morgonen så går det ner där. Men när vi tittar på den så kallade intradagsvolatiliteten, alltså hur mycket rörelse under dagen, så är den hög, men den är ungefär lika hög som den var efter att Lehman Brothers hade haft problem. Och då kan man fråga sig, befinner vi oss i samma sits idag som då? Och det tänkte jag återkomma till. Så att den bild vi har är att de här robotarna, de finns där. Man kan tycka vad man vill om datorer. Jag var för telefoner, jag var för el. Jag måste väl acceptera att datorerna kommer in. Och mycket tyder på att de är snabbare. Ja, så att vi får leva med dem, de kommer att finnas där, och den forskning vi har följt visar att det inte är några större problem. Men naturligtvis om man hittar sånt så ska vi göra vad vi kan. Vi försöker då jobba med att lägga in diverse olika spärrar så att om börsen rör sig upp och ner för mycket då kan vi stanna den. Vi övervakar vi har ett gäng med marknadsövervakning som sitter och tittar hela tiden på börsen så att det inte sker något fusk, att man liksom försöker lura folk att först så köper man jättelite och sen säljer man jättemycket tvärsom bara för att liksom lura. Det är ungefär samma regler för datorer, exakt samma regler för datorer som för vanliga människor. Enda problemet är att vi kan då bara se vad som händer på Stockholmsbörsen där de här 75% av handeln ligger och inte se på de andra. Så att det går upp och ner väldigt mycket på börsen. Det är, så är det. Och när man då funderar lite på det här med att det går upp och ner, så har jag då försökt tänka så här att om jag liksom tänker lite på den liksom svenska ekonomi vi har liksom byggt upp, så skulle jag säga att den i grund och botten bygger på att du har de tre marknader som finns. Arbetsmarknaden, produktmarknaden och finansmarknaden. Vi har i Sverige extremt konkurrensutsatt produktmarknad. Det medför att ena dagen så köper folk Ramlösa, andra dagen så köper de Vila, tredje dagen Coca-Colas vatten och så vidare. Och det skulle aldrig falla in staten och gå in och hjälpa de företag som går dåligt. Däremot så sätter vi vissa krav vad det gäller miljöpåverkan, arbetsmiljö och alla sådana saker. Så vi har en extremt hårt konkurrensutsatt produktmarknad.
Vi har en finansmarknad som jag alltid har trott på ska vara väldigt liberal. En finansmarknad där pengarna hela tiden ska kunna söka sig till det ställe där de gör mest nytta. Och vi har en arbetsmarknad som hittar en ganska schysst balans mellan företagens vilja och möjlighet att göra sig av med folk och arbetstagarnas så att säga, önskemål att få någorlunda trygghet. Tillsammans skapar det en väldigt dynamisk kapitalistisk ekonomi. Enda problemet är att det är sådana som ni och jag som ska jobba i den och vi gillar inte den omvandling som följer. Och därmed har vi då skapat någon typ av broar, det vill säga A-kassa, utbildning, arbetsmarknadspolitik, en sjukvård som hänger ihop med liksom att du bor i landet och inte företaget du jobbar på. Och därmed får vi den här omvandlingen. Det är liksom den svenska modellen som funkar. Problemet med detta är att jag hade då förmånen att få jobba i USA ett tag. Och jobbade på Internationella valutafonden, IMF. Och då trodde jag ju på detta. Och satt där 2008-2009. Och plötsligt så visade det sig att mycket av det som skedde i New York var ingenting annat än stor hittepå. Det var så att säga, finansmarknaden i USA var liksom på många sätt fel. Och då skakade rätt mycket mina grundvalar. Och då försökte jag tänka igenom här rätt mycket. Hur ska jag liksom få ihop det? Ett omen. Så om man då skulle tänka lite och skapa, vi tänker högt och så tänker vi, låt oss skapa det skakigaste finansiella instrument man kan tänka sig. Och vad skulle det, liksom det skakigaste, jobbigaste, hoppigaste finansiella instrument vara? Jo, det skulle ju vara en aktie är ju egentligen så att säga, en del av ett företags vinst. Och företag är ju liksom inte stabila, de går upp och ner. Och det är dessutom vinsten som är summan av två stora saker. Och dessutom så hänger det ihop med allt möjligt och sådär. Så att aktier måste vara rätt skakiga. Och lägg på en option, köp eller sälj option. Så har vi liksom någonting som hoppar upp och ner jättemycket. Okej, men då har vi liksom koll på den sidan. Men låt oss då istället tänka ut det säkraste finansiella instrument man kan tänka sig. Jag skulle säga att det säkraste finansiella instrument skulle då vara utlåning. Och varför inte utlåning mot säkerhet? Och när vi ändå har säkerhet, varför inte ta den säkraste säkerhet som finns, nämligen bostäder? Jaha, då har vi utlåning mot säkerhet och bostäder. Och då har vi, ja, okay. Och då, ja, det är ju en bank, va? Och ni vet ju, har vi alla följt i tidningarna, banker de håller på med konstiga saker. Så låt oss lägga det utanför banken. Va? Vi tar den här obligationen som är länkad till detta, lägger det utanför banken med fastighet som säkerhet. Och låt oss göra den ännu lite säkrare. Varför inte dela upp den här så att vi tar fastigheter från olika delar av landet. Så att vi delar upp den så vi har några från liksom norra landet, några från södra, några från östra, några från västra, några i mitten. Och så lägger vi ihop detta och så tar vi det och så tänker vi, oh my god, jag har ju skapat den så kallade ABS-en eller CDO, det vill säga en asset-backed security eller en collateralized debt obligation. Det som skapade krisen i USA. Hur var jag tänkt fel? Jag började där med någonting som var liksom det skakaste. Och det skakaste är ju ändå den som har fungerat hela tiden. Det är ju inte så att man kan säga att aktiemarknaden inte har fungerat under krisen. Den har liksom, visst har det gått upp och framförallt har det gått ner. Men den har i alla fall fungerat. Medan när jag bara liksom i tankeexperiment försökte hitta på någonting som var säkert, så var det det som skapade oro. Jo, vad var det som hände? Jo, de här instrumenten då som handlades, de handlades utan någon sån här genomskinlighet. De handlades det man kallar OTC, over the counter. Det vill säga att de prissattes inte på börser. Men när de inte prissattes på börser så innebar ju det att man inte visste hur mycket de var värda. Så när bankerna satt där i Bear Stearns och Lehman Brothers och allt vad de hette, va? När de satt och skulle värdera dessa, så fanns det ingen marknad där ute och därmed kunde man inte sätta priset. Och dessutom så när de då inte handlades annat än att de ringde runt, så visste regleraren inte vem som satt på de här sakerna. Och det visste inte vi heller. Så alla satt med de här sakerna då som var lite värda där, för det visade sig att man hade inte delat upp det så här smart. Utan det var mest liksom lån till folk som inte hade råd att betala tillbaka. Och då satt man där. Och vad som då hände efter Lehman Brothers var ju att plötsligt så förstod ju alla att hjälp, om man handlar med en bank som sitter med en massa skräp i böckerna, så kan den gå ner.
Och därmed så frös det man kallar interbankmarknaden. Ingen bank vågar lita på någon annan. Ingen bank vågar låna ut till de andra. Så jag brukar tänka på det här som ungefär de här EHEC och spanska gurkorna. Vem här gick och köpte en spansk gurka när man trodde att det var EHEC i de spanska gurkorna? Ingen. Trots att sannolikheten för att här borta i Helsingborg, de skulle vara på Willys här borta, att just den gurkan där skulle innehålla EHEC var väldigt låg. Men man tog ändå inte risken. På samma sätt hände på de finansiella marknaderna. Så det är väl en sak som jag lärde mig då mycket. Det som funkar är mycket de öppna, transparenta börserna. Om man tror på en finanssektor så ska man ha öppna, transparenta marknader där du har en tydlig prissättning hela tiden. Det som är gömt bakom korridorer och allting och sådär och inte handlas och sätts pris varje dag, det ska man vara orolig för. Och det är en av de fördelar jag tycker det finns med börs. Det finns en annan sak också. Och det kallas, och nu ska jag gå in på något som pratas väldigt mycket bland makthavare idag, det de kallar för CCP. CCP betyder central motpartsclearing. Det låter jätteosexigt och det är det också, men jag ska ändå försöka göra det någorlunda. Om jag, två banker, sitter och funderar på vilket håll Ericsson-aktien ska gå. Och så ser du två stycken personer, två vanliga personer. Du och jag sitter och funderar. Du tror att Ericsson ska vara 100 spänn om ett år och jag tror det ska vara 70 spänn. Då kan vi teckna ett avtal där jag förbinder mig och köper eller säljer den här till 100 spänn för dig. Och du kommer vara värden noll tills den dagen du är uppe i liksom jättemycket pengar. Då kan du tjäna väldigt mycket pengar på detta. Och det är liksom schysst att folk träffar avtal på detta. Och så sker finansmarknaden. Alla träffar avtal fram och tillbaka. Som alla ni var liksom representerar en bank eller en försäkringsinstitut, så skulle ni hålla på och handla med varandra. Och så skulle ni liksom, låt oss säga att vi tar ett snöre för varje handel ni gör. Och så skulle vi då titta här uppifrån, och jag skulle säga, så skulle jag bara säga liksom alla var sammansatta på olika sätt. Och så plötsligt så går du upp ut och det är himla dåliga affärer. Jaha, tänker jag, vad jobbigt, men du har ju snöre där bort till dig. Ja, men vänta ett tag. Hjälp, den har du sålt vidare där och den har du sålt vidare där. Och det är ungefär det som hände i USA där de satt med alla de här avtalen fram och tillbaka. Och då var man tvungen att baklänges jobba ut de här snörerna för att på så sätt liksom räkna ut vem var det som satt med det. Och då har vi 1000 jurister i USA som sitter och tittar på Lehman Brothers, världens största företagskonkurs. Det man istället då gör i Sverige och andra länder är att man har en central motpartsgrej. Så som händer är att när du träffar ett avtal med dig där, så går du via mig. Så att alla ni, när ni gör avtal med andra, så går ni via mig. Så alla jag står här liksom omringad av snören, jag har ett snöre till vardag en av er, och så går en av er där för att ni har gjort något himla dumt. Då klipper man det snöret. Under tiden har jag gjort det så att varje dag har jag tittat på din och min position, som du egentligen har med någon annan, men jag tar över den. Och så tittar jag på värdet av detta. Så när dagen är slut så säger jag, den här optionen på Ericsson, den är värd 50 euro. Då tar jag 50 euro av det. Så tar jag också 5 kronor och börjar för att ta som säkerhet. Och så rör det sig så fram och tillbaka. Så får jag 50 euro till och så för jag vidare det. Och den dagen du går så sitter jag plötsligt med den och så säljer jag ut den till andra och kan då lasta av det. Så hela Lehman Brothers portfölj är det man kallar för ränteswappar. Det vill säga att ändra räntor från korta till långa och sånt. Det gick via ett stort så kallat clearinghus, för det är det det handlar om. Och därmed kunde man då hantera ut det på 2 veckor i London. Så ser det ut. Det är liksom den finansmarknad jag tror på. En finansmarknad som präglas av öppenhet och präglas av det som kallas clearing. Men varför hoppar det då upp på det? Han står och pratar i 20 minuter och ändå liksom, vad kommer och vad är det som händer? Jo, när jag tittar på liksom, ut så tror jag att det som finns nu är genuin makroekonomisk osäkerhet. Och när man tittar på vad som händer efter att du har haft någon typ av bankkris, så är det 3 stycken distinkta policyfaser. Den första policyfasen när sånt här händer, det är bankkris. Tänk på Lundgren, och förlåt, nu går jag tillbaka i historien. Tänk på Lundgren 91-92. Då ser vi liksom bankkris, nyckeln, allt vad det är, fram och tillbaka, jobbigt och sådär. Och då vet vi ungefär hur vi ska hantera detta. Nästa steg som händer, det är då att hantera den nedgång som följer. Tänk Wibble, Bildt, 92, 93, 91. Ofta går det till så att vad du då gör är att du expanderar ekonomin genom att se till att skatteintäkterna är lite lägre. Och
okej och lite högre utgifter för A-kassa, arbetsmarknadspolitik. Och sen så i bästa fall startar liksom ekonomin och kör igång. Då dyker det tredje fasen upp, budgetsanering. Tänker jag en person 94 och 98. Så de här tre faserna går man då igenom. Och vad man då vet från forskning är att bankkris har ett stort problem. Ett land förlorar genomsnitt 10% av BNP. Och det värsta av allt, det är ingen vanlig sån här liksom 10% dip som man, om det går upp och ner, att man trycker ner en kork och så hoppar den upp igen. Nej, korken stannar där nere och sen fortsätter den på samma takt, så man ska undvika det. Det är det som har hänt i världen. Finanskrisen, Lehman Brothers, vi använde sen för att stimulera ekonomin och nu kommer vi ut här med en massa stora underskott. Det är ungefär den ordning där. Om man då...